Där var det nu jag gjorde av den där käppen. Jag vet i hundarna vad den kan vara. Det är inte någon som har sett någon käpp någonstans. Det. Ja, det. Tack, Oe Hän. Tack, tack. Ja, ja, vilken tur. Oj, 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 oj. Jaha. Hej på, förresten, vad gör ni här? Ni ska väl inte vara här? Va? Varför är ni här? Ha? Ska ni skratta? Jaha, jaha, ja. Det får vi väl hoppas då. Ja, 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 ni undrar säkert vem jag är. Jag är du. Jag har varit det i sådär 140 år. Ja, jag vet ju inte så noga. Tiden går ju så fort när man sover. Ja, och Lars Axelsson hetade jag när jag levde i alla fall. Det är jag som är Nybro. Folk, de pekade på mig när jag gick längs med Storgatan och sa: ja, det går Nybro, sa de. Ja. Ja, så är det. Det är nämligen på min gård som Nybro är byggd på. Det låg här strax bakom kyrkan, ni vet, där bortåt, av Järnvägsgatan någonstans. Göljemålagård hette den. Ja, det var min. Och den var fin. Förresten, ni är ju rätt många här ikväll. Så skulle ni kunna tänka och ställa på era mobiltelefoner på flygplansläge? Vore det tacksamt, så vi inte får höra massa oljud framåt. Och sen vill jag bara tala om att där borta nere till vänster så är det nödutgång. Och nästa nödutgång, det är bakåt där ni kom in. Är det okej? Okay? Har du fattat det, Milla, eller? Ska jag ta det igen? Nej, jag tror inte jag gör det. Ja, som sagt, Olaus Axelsson hetade jag. Men sen kom ju han, den där Bolande. Han köpte bit efter bit av min gård. Och till slut så rev han huset mitt. Ja, på ovanvåningen där så fanns det en stor sal med målningar utav paradiset. Så det fanns. Ja, men sen ruttnade allt upp, paradiset och hela härligheten. Fast han skämdes nog lite, den där Bolande. För han bestämde nämligen att kvarteret runt mitt hus skulle bli uppkallat efter salen där på ovanvåningen, paradiset. Jag förresten, han den här Tellin, Johan Tellin, han har ju skrivit en bok om mig och min gård. Men det är ju bara det att han ljuger så förbenat. Och det sa jag till honom också. Varför ljuger du så? Jag ljuger väl inte? Jo, det gör du visst, för det är ett ord sanning där. Jo, det är mycket sannolikt alltihop. Aj. Ja, förresten, det är han, den där Tellin, som har skrivit ihop hela det här spektaklet. Alla sketcher och alla sångtexter och så. Ja, som den här till exempel. Min jord i Göljemåla är skön och helt unik. Den föll ner ifrån himlen, den kunde gjort mig rik. Den duggade så sakta i många tusen år. Det var en himla jord, min vän, den jorden där du står. Det säger att den legat här sen istiden tog slut, men ifrån himmelen den föll, så är det absolut. Och vinden ifrån Östersjön bar regnet till min jord.
den spirar där den grönskar är. Jag sannar mina ord, till denna jorden kom jag och bars i moders famn. I Madesjö jag föddes, Olaus är mitt namn. Jag äger kor och grisar och ganska många får. Mig herra nåd bevisar i myllan där jag går. Längs gatan genom Nybro som går mot Kalmar stad. Jag säljer varje stedig tomt, betalningen är bra. Min skörd är ganska ringa, dock gör det ingenting. Så länge mynten i min pung hör säga klang och kling. Bolander köpte allt som fanns och gården lades ner. Och paradisets lustgård och äppelträdens frukt har ruttnat upp och ätits upp av trädens skåfot. Det var en vacker tanke, Olaus romantik. Han tror att jag från ovan lät odlaren bli rik. Så slet han hårt på gården med småländsk energi. Nu odlar han den himla jord som han får sova i. Det var då väl att Olaus dog igen. Men käre prosten, doktor Sandberg, ni är ju också död. Det kan väl hända, men det är ju en helt annan sak. Det blev ju helt fel det här. Det var ju inte Olaus som skulle börja, utan det var jag som skulle kommit in och hälsa till allesammans välkomna till Nybro i mitt hjärta, ett folklustspel om Nybros historia. Men då fördärvade Olaus allt med sitt prat. Prosten. Varför ska allting bara handla om prosten? Det var väl inte han som skulle börja? Det var ju jag. Stina Kajsa, stolt ägarinna av Nybros enda värdshus. Så om det nu är någon som ska representera. Ja, men det var ju precis det jag sa. Om det nu är någon som ska representera Nybro så är det väl jag. Det är ju jag som ska hälsa välkommen. Det kommer aldrig på fråga. Jag, teologidoktor, kyrkoherde i Madesjö, prost i Södra Möre kontrakt, riksdagsman för prästerskapet i ståndsriksdagen. Inte en kotte i 7 kyrksokna som inte vet vem jag är. Och sen har jag fått en gata uppkallad efter mig. Doktor Sandbergs gata. Och efter min gård, Göljemålargatan. Och hon, ett enkelt fruntimmer, ett tjänstehjon som inte äger mer än kläder när hon har på kroppen. Inte ens det där brännvinstorpet Lottkrogen, skulle det vara ett värdshus? Jo, jag tackar jag. Ska hon representera Nybro? Nej, dra mig på en vagn. Nu får han allt sluta upp med sina oförskämdheter. Jag ska min sans... Sluta upp med det där! Ni bär ju åt som den riktiga barnungar. Nu,
Nu får doktor Sandberg börja. Och Stina Kajsa, ni får tid lite senare. Men i nästa scen ska jag, Magnus Bolander, berätta för er hur det var första gången då jag träffade min älskade hustru Augusta, Gavare Nybergs dotter. Se så, doktor Sandberg, hälsa välkommen nu så att vi äntligen kan börja. Välkommen allesammans till Nybro i mitt hjärta, ett folklustspel om Nybros historia. Spelen kan börja. Och detta skulle föreställa ett värdshus. Jo, jag tackar jag. Åh, en vacker bro här vid infarten. Goddag, goddag. Förkärsvarsdännare, är han herr? Magnus Bolander, affärsman. Åh, mitt namn är Henrik Nyberg. Det är jag som har grundat och driver detta framgångsrika garveriet. Jo, se, jag har kommit hit till Nybro i affären. Intressant ställe på det hela taget. Järnbruket i Orrefors och så vidare. Och det här garveriet går bra om jag förstår direktören rätt. Skinn är ju på modet. Alla vill ju ha skinn. Oh, förvisso är det så. Jag heter att Bolander här är hyvens kvar. Och vad jag förstått så har jag en framgångsrik affärsman. Oh, jag ber, jag ber. Oh, si så. Hälsa på min familj, min hustru. Direktör Bolander. Angenämt. Ja. Och se här är våra döttrar Hedvig. Kom fram och hälsa på direktören. God dag. Kom fram och hälsa nu. God dag. Så har vi lilla Augusta här. Augusta. August. Jag är en tuff brut i lyxförpackningen. Tuff brut i snitt och dra. Jag är ett litet stycke dynamit. Kamouflera till Sockerby en liten hårding i skinnförpackning. Det är karlarnas idiot. Här kan du välja just den du vill ha. Ett litet mes eller olala. Aldrig får jag min direktör om jag går klätt i en krinolin. Med mig en skimpar av en ny gavarhud. Ja, då kan du få se mig ståsa brud. Jag är en tuff brud i skinnförpackningen. Fräckor som har det där. Som vet att den som jag vill ha blir kär i en tuff brud. Ingen blås brud. Nej, en tuff brud i snyggt fodral. Yeah. Men Augusta, lilla, sa du med det här åt. Vad tror du direktör Bolander ska säga? Han blir väl alldeles förskräckt. Nej, det är henne jag vill ha. Hon är en tuff brud i skinnförpackningen. Tuff brud i snyggt fodral. Hon är ett litet stycke dynamit. Hon blir min älskade sockerbit. Såja, Hedvig lilla. Det blir din tur nästa gång. Kom nu. Hörde du vad mor sa? Att det blir min tur nästa gång. Oh.
Ja, god dagens gott folk. Nu är jag tillbaka igen. Jag var ju tvungen att vakna upp en liten stund, för jag vill ju berätta lite om mitt torp. Ja, ni ser det här framför er. Lotkrogen. Det var Nybos första värdshus. Och jag arrenderade ut till ett fruntimme. Stina Kajsa hette hon. Ja, det var ett fint litet torp. Men det tyckte ju inte han, den där Bolande. Nej, han ville ju skapa luft och ljus där nere vid Hanses gaveri och Nybron. Så han ville riva det. Och det blev ju som vanligt. Bolande fick som han ville. Bolande! Olaus, har du sett Bolande? Nej, oh, jag tror inte han vill se dig heller faktiskt. Bolande! Kom hit om man vågar sig så ska jag läsa lusen av. Bolande, kom hit sa jag! Men kära Mostina Kajsa, det är förfärligt vad hon skriker. Hur är det fatt? Hur det är fatt? Han vet mycket väl hur det är fatt. För jag har hört av apotekare Johanni, som har hört av fabrikör Ekstedt, som har hört av redaktör Ljungdor, som har hört av doktor Sandberg, som har hört av... Som har hört? Vad i hela friden är det Stina Kajsa har hört? Att min vackra, älskade, fina lilla krog nere vid Nybron ska rivas. Men kära mor Stina Kajsa, för det första så är det inte er krog. Va? Det är ett gammalt torp som har ägts av Olaus Axelsson. Numera av mig. Ni arrenderar den blott för en ringa penning. Och för det andra så är det varken vackert, fint eller älskvärt. Inte för inte kallas det för lotkrogen. Timret ruttet. Det växer gräs på taket. Och det är stampat jordgolv. Och där inne luktar det som en svinstia. Nej. Och gubbarna som sitter där och dricker ditt gamla mäsk, de luktar precis lika illa. Nej, det ska jag säga. Det är en skam för vårt vackra Nybro. Och den står i vägen här vid infarten. Den måste rivas. Nej, nu får han allt sluta med, upp med sina oförskämdheter. Jag ska säga, för det första så är jag inte någon kära mor för honom inte. Nej, det kan han kalla slynan Augusta, frun hanses. Inte mig, nej. Stina Kajsa, om jag får be. Och för det andra så har jag nog betalt mitt torp minst 100 gånger om. Så hutlöst mycket betalt som han tar. Och för det tredje så varför tror ni att min stuga är full för jämnan? Jo, därför att den duger precis till vem som vill. Och folk som inte är lika tisförnäma som han Bolande. De tycker att det är både trevligt och mosamt att sitta och ta en sup, eller två, eller tre, eller ja, till och med fyr. Just det, fru Stina Kajsa. Det är det som är problemet, detta hejdlösa supande. Jag har min själ kastat ut 400 brännvinspannor i socken, och jag ska kasta ut det också. Ja, det kan man ju försöka med. För jag har ingen brännvinspanna. Det är väl klart att hon har. Vad skulle hon annars få sitt brännvin ifrån? Ja, det ska jag tala om. Nu köper jag av arrendatorn på Marsjö prästgård. Från prästgården? Från min? Prästgård? Det var det värsta jag har hört. Jag ska ge den där andatorn vad han tål. Men lottkrogen ska rivas. Vare sig hon vill eller inte. Monje! Bolande? Jag vet ju att han...
gärna ta sig en sup om det skulle passa. Så, nog förstår han väl att min älskade lilla krog måste finnas kvar. Icke, sa Nicke. Jag har redan pratat med brandchef Bellandon Lindemann och han ska ombesörja saken. Lindemann! Ja, vad det han ville, Bolander? Jo, mor Stina Kajsa här. Hon kan inte få in i sitt huvud att lottkrogen måste rivas. Kan han, Bellandon Lindemann, inte förklara för henne att nu är det slut och att han, Bellandon Lindemann, ska ombesörja saken? Det ska jag säga. Lortkrogen ska rivas. Jag har blivit lovad 15 pannor brännvin för att elda upp kåken. Det kommer bli väldigt fin brasa. Tänd ett hus och låt det brinna. Tyst med! Här ska det gå anständigt till. Och några 15 kannor brännvin. Det har jag inte lovat. Inte? Ja, då blir det omförhandling av avtalet. Min krog. Min älskade lilla krog. Och vad ska det bli av mig? Gamla människan. Nu ska hela rasket rivas, nu ska hela rasket bort. Så vi tar farväl och stora tårna rullar på vår kind. Nu är det slut på gamla tider, nu går krogen i himlen. Nu ska hela rasket driva, nu ska hela rasket gå. Så vi tar farväl och stora kolar rullar på din. Nu är det slut på gamla tider, nu går krogen i himlen din. Det är inte så förbaskat glada ut. Snälla av hårda, hårda slag. Tänk så sorgligt att allsammans gott av slut en vacker dag. Men nu är det slut på gamla tider, ja nu är det färdigt idag. Nu ska hela rasket drivas, nu ska hela rasket bort. Så vi tar farväl och stora tårar rullar på vår kind. Nu är det slut på gamla tider, nu går krogen i himlen in. Men nu är det slut på gamla tider, ja nu är det färdigt i långt. Nu ska hela rasket driva, nu ska hela rasket gå. Så vi tar farväl och stora tårar rullar på oss in. Nu är det slut på gamla tider, nu går krogen i himlen in. Och Laos! Mina lilla tårar! Det här kommer att bli katastrof för mig!
vet inte. Ja. Mina damer. God dag. God dag, god dag. Och vem är han? Johan Kjær, disponent Johan Kjær. Oj, och vad är ni disponent för någonstans? Här, i Nybro. Och det var märkligt. Det borde jag känna till. Ja, var ligger kontoret någonstans? Här har jag mitt kontor. På kärran? Ja, visst. Ja, här har jag min svarv och jag har mina verktyg. Och de ska jag sätta in i en fabrik som jag ska bygga här borta vid Dunderberget. Och där ska jag svarva pinnar till spinnrockar och jag ska bli en förmögen man. Ja, och jag säger det. Det kommer han aldrig att bli rik på. Inte alls. Alla fruntimmer jag känner här i Nybro, ja, de har ju hela spinnrockar. De behöver inga nya pinnar. Nej. Säg inte det, frun. Säg inte det. Stånna går sönder. Då behövs det nya pinnar. Och det behövs nya spinnrockar. Ja, förresten. Ja. När jag har tröttnat på att göra spinnrockar, då ska jag göra leksaker. Leksaker? Ja, just det. Ja, sån här till exempel. Nu ska ni få se på grejer här. Ja, vad är det för en konstig mackapär? Detta är en automobil. Oh, jag tycker det ser ut som en kärra som har glömt hästen hemma. Ja. Ja. Hästarna, ser frun, ja. De finns här under huven. Och det var det dummaste jag hört. Va? Skulle det få plats några hästar i det trånga utrymmet? Nej. Jajamän. Ja. Det här ska ni få se, barn. Prova den här, får ni se. Nej. Så låter inte en automobil. Den låter... just det. Mor, det här var roligt. Men kan det verkligen löna sig att göra sådana här automobiler? Absolut, absolut. Ja, och sen ska jag förresten göra dörrar. Dörrar? Ja, ni vet sådana här... Oj, förlåt mig. Jaha, är han inne eller ute nu, tror du? Så jag kunde prata med ja. Det där är ju inte en fråga som en man önskar sig i alla lägen. Men förvisso... Vad menar han? Är hon ute så är jag ute. Jaha. Jag ska säga honom i alla fall att han är nog ute och cyklar igen, tror jag. Ja, nu är det så här, om man inte visste det redan, så är det så här, förstå, att alla hus i Nybro har ju redan dörrar, varenda ett. Ja, ja, men det byggs nya hus, ja, det byggs många hus. Ja. Då behövs det många dörrar. Ytterdörrar och köksdörr och dassdörr och ja, och dörr till lilla sovkammaren om man behöver stänga om sig när man ska. Ja. Jaha. Men om nu inte frun hans. För han har väl en fru? Nej, hovars. Jag kunde tänka mig det. Men om nu inte frun hans vill stänga sängkammardörren eller vad du kallade den för, ja, vad gör han då? Vad gör han då? Om inte frun vill? Ja. Ja, då blir det ju inga barn gjorda.
Men då ska jag göra golv. Träplank menar han? Nej, nej, nej. Fint ska det vara, ser du. I de finaste palatsen. Ja, hos kejsaren av Portugalien och prinsen av Arabien. Presidenten av Amerikat. Nej, han får inget. Ja, balderska residentet i Nybro. Sån här ska det vara. Den ska ni få se. Här har ni något. Men den är ju så tunn. Håller den att gå på? Jajamän. Tänk vad man kan hitta på nu för tiden. Mycket ska man se innan ögonen. Ja, det är bara lyckönska disponenten. Ja, man får tacka. Tacka, tacka. Vad ska det bli av han? Det där är inga leksaker. De kan göra sida på den. Och den med. Men behåll gärna de där automobilerna. Visa dem för era kamrater så kanske jag kan få sälja lite mer vid nästa marknad. Ja, mina damer, jag har tyvärr inte tid att samspråka längre. Jag har en fabrik att bygga. Ja. Goddag, goddag. Ja. Jag bygger en fabrik med hammare och spik. Då blir jag jätterik. Från Dunderberget hörs ett jubelskrik. Olaus, Olaus, Olaus. Ja, vad säger du? Där är du. Du, jag hörde att kungen ska komma. Va? Ska kungen komma? Kungen ska komma. Jo, jag som inte har pressat skjortan. Hur ska det gå? Då får du slå dig på. Sandberg! Var är du? Hörde du? Väst vad du tjatar. Kungen ska komma. Har du hört? Ja, men vi träffas ju i riksdagen ganska ofta så att jag har hört att han ska komma. Åh, oh, vad spännande. Jag har aldrig sett en livslevandes kung någon gång. Nu kommer han! Nu kommer han! Leve kungen! Länge leve majestätet, konungen Oscar den andra och drottning Sofia. De leve! Hurra! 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 Jaså, riksdagsman doktor Sandberg har tagit sig hit till invigningen av järnvägen. Ja, ers majestät, det är väl inte mer än rätt och tillbörligt. Ett herrans ord i detta sammanhang skadar ju aldrig. Ers majestät kan väl säga till om att jag ber en bön efter hans invigningsord. Ja, men doktor Sandberg, det är väl ändå lite skenheligt. Det är mycket viktigt att vara skenhelig vid en järnvägsinvigning. Ska man vara skenhelig? Där fick han allt till det, Sandberg. Skenhelig i järnvägsinvigning. Jag tror det blixtrar om Sandberg idag. Ja, ers majestät, blixtrar den ene så åskar ju den andra. Vi, Oscar och drottningen, svear, göter, norrmän och vänders konung. Vi har idag glädjen att inför er, goda medborgare och trogna undersåtar, inviga denna nya järnväg mellan Kalmar, Nybro, Karlskrona, Emmaboda och Växjö. Må det bli ett broderskapets länk mellan våra städer till hugsvalelse och nytta för folket. Så inviger jag här med denna nya järnväg. Ja. Och nu ska doktor Sandberg säga några skenheliga ord. Som alltid talar ju majestätet i kloka och tänkvärda ord.
Här emellan Kalmar, Nybro, vidare till Emmaboda har skenor lagts ut så att tågen ska kunna rulla och folk färdas på skenvägar. Jag menar järnvägar. Det är inget sken, det är högst påtagligt. Därav blir vår bön att detta inte ska vara vägen som bär till fördärvet, utan den saliga vägen som bär till heligheten. Då blir det en god järnväg, en skenhelig väg. Med dessa ord välsignar jag dessa skenor i Fadern, Sonens och Helige Andes namn. Amen. Gosse. Ska du ta tåget? Ja, fast jag tror jag bara vågar åka till Emma. Den var fantastisk. Ja, vilken kväll. Men nu ska vi dricka vatten. Vi har hört att det ska vara jättenyttigt med vatten. Nu för tiden är det inte sprit längre, utan det är vatten. Ja, det är vatten som gäller, inte sprit. Det är ju inte regeringen. Kul att se här. Damer och herrar. Välkommen till Nybrobrunn och dess badanstalt. Detta hälsobringande vatten som jag erbjuder er, det är hälsobringande för att det är radioaktivt. Det är lysande, om man nu får säga det. Välkommen fram och ta... Hej, vattenmannen. Nej, men god dag, god dag. Välkommen, min herre. Tack, tack. Får du lov att vara en liten? Ja, visst. Det krävs inte mycket och rynkorna, det försvinner i ett vips. Vilka rynkor? Ja, vilka rynkor, du har ju varit här och druckit förut. God afton, vattenmannen. God afton, välkommen. Lite till, tack. Lite till, tack. Okej då. Tack. Jag vill inte verka snål. Han får inte vara kräsen. God dag, och välkommen. Får jag också lite vatten, kanske? Absolut. Tack så mycket. Hej, vattenmannen. Välkommen, välkommen, min herre. Det är radioaktivt. Ja, ja, ja. Och Stina Kajsa. Ja. Hörde den ringen. Hej på er, gubbar. Hej. Hej, vattenmannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej, hej, vattenmannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid, vi dricka brunn och sedan struttar vi runt en stund. Hej, vattenmannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Skål. Hej, vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej, hej, vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid, vi dricka brunn och sedan valsar vi runt en stund. Hej, vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Stina Kajsa, dina rynkor kommer att försvinna. Du kommer inte se en dag ut äldre än 73. Hej, vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej, vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid, vi dricka brunn och sedan jassar vi runt en stund. Hej, vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Välkommen, min son. Det var det blir fart på dansarna här. Ja, det måste vara att dricka, tror jag. God afton, konsulinan. Ja, titta.
fint folk ut och går. Så mycket fint folk vi har. Jaha. Men jag tycker det killar i näsan när man dricker det här. I magen också. Välkommen min sköna. Tack ska du ha. Jag har du kräma i detta. Ja, ska vi se här. Hej vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej hej vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi dricka brunn och sedan dansa vi runt en stund. Hej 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 vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Det är nu är det fart här. Kan inte komma några damer och dansa. Men snälla lilla damen, ser du inte att mormor står här i kön och väntar? Mormor, du ska få en rejäl dos. Säg stopp. En gammal farmor får. Ja. Tror du hon pallar detta? Välkommen. Hej vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej hej vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi dricka brunn och sedan rocka vi runt en stund. Hej vattumannen, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej! Ja, hej vare gubbar! Det går bort att ta stilla. Nu får vi ta lite påfyllning här borta. Hejda er. Ja, vi kunde ju både dansa och sjunga på den tiden också. Det var ju annat på din tid, Stina Kajsa, då kunde ni ju inte. Det kunde vi väl visst. Titta här bara. Nej! Nu når jag illa. Tyst med dig. Dig och Lars, dig minns jag. Efter allt rännande efter de dansande pigorna, så bara tig. Se så, lugna er nu. Det var ju uppfriskande, Stina Kajsa, det såg ju att du kunde dansa. Ja, tack och hoa, pastor. Prost, menar jag. Då tar jag ett steg till, ska du få se. Tyst med er. Ni kan nog stå där och skratta medan vi andra, vi tar en liten paus. Nu är det kaffe och dopp och lite sånt. Om i där ute, om det är så att ni vill. Och sen syns vi här igen om 20 minuter. Välkomna tillbaka. Ja, du, Dr. Sandberg. Tror du det? Jag har stängt av sina telefoner nu igen efter de har varit och smurfat här nu i pausen. Vad tror du? Ja, det får vi väl hoppas. Och att det inte har inbundit sina rusdrycker här, för jag tyckte jag känt att det luktat mäsk. Ja, det tycker jag att de gör rätt i så fall. Det gör. Ja. Nej, nu får ni sluta upp. Vi har ju så mycket kvar att berätta. Ja. Ja, det är ju förvisso sant, men vad är det hon sitter och gör? Jag gör en fin skylt. Han Elkvist. Han ville göra den själv, men så det satte jag stopp för direkt. Han målar ju som en kratta. Vad var det hon gör så? Jo, jag sa att jag målar en skylt. För nu när vårt kära Nybro ska bli stad så ska det ju vara en äreport nere vid torget. Och där ska min skylt hänga. Nu är jag snart färdig. Är du inte klar snart? Ja, men jag sa att jag var snart klar. Ja. Nu får det väl vara klart. Men. Men människa, vad har du skrivit? Det är ju alldeles felstavat. Det heter ju Nybro. Ja. Det gör det väl inte alls?
Det är väl ingen levandes människa som säger nybro. Man säger ju nybro. Det gör de inte alls. De säger nybro. Jag menar ju nybro. Mm. Nu blir det som jag har sagt. Och min skylt. Den. Den, ja. Den ska... Det var västa, så var den var tung. Ni har ju inga muskler som döja, så ni har varit döja så länge, så ni har ju inga muskler kvar. Jag tror i alla fall att det hade varit bättre att Elikvist hade textat den själv. Ja. Nej, men tyst. Men hör ni? Vänta här nu. Det är igen. Det är han som bankar. Vad säger du? Ja, jag tror det. Vad gör vi då? Jag vet inte. Ja, vi tittar väl in till Elikvist. Ja, det gör vi. Det gör vi. Jag tar min skylt så ni inte snor den för mig, tycker jag. Ja, den är jag ju lite rädd om. Där sitter han ju. Ja, hej Elikvist. Jag skulle behöva ta en plåt. Det här är väl ingen fotografiaffär? Nej. Men om jag säger jag skulle så mycket jag saknar en plåt. Det blir ingen bong. Nej, se, det trodde inte jag heller. Men nu är det så här, Hellqvist. Jag går i baktankar. Vad färs? Går ni baktankar? Ja. Fast inte såna nu. Jag behöver en plåt. Till min ung. En till. Ja, men det kunde vi sagt med samma. Ja, det kunde jag. Finns det några? Hur stor är den då? Ja, hörde du? Menar du ugnen? Ugn? Plåten ni pratar om ni vill ha? Så här ungefär. Såg han det? Så hon så? Nej, då såg han inget. Så? Så? Ja, den tar jag. Det gör jag. Om man hittar någon. Då får vi titta på ett lag. Här har vi sau som kan välja på. Ja, då tar jag den stora. Okej. Okay. Jag ska baka mycket. Och hur mycket kostar den här? Den kostar en plåt. I kronor alltså. Ja. Och det var dyrt. Det är det inte. Nu tycker jag orkesterdiket ska vara utanför. Vill hon ha en plåt så får hon betala en plåt. Det är väl inte så plåtigt. Nej, jag menar pitigt. Ska han betala den åt mig? Ja, du får. Krona. Tack. Varsågod. Adjö. Så tar jag min plåt och går hem. Adjö, adjö. Älgen! Sitter du här och bankar igen, att du inte tröttnar på det där oväsendet? Ja, vad ska man göra? Ja, vänta nu. Ska han ha sin sup? Nej, du Konrad. Det är slut på den här supen nu. Va, tackar du nej till sup? Ja. Det var väl det första gången jag hört det? Ja, det kan tänkas, men nu är det slut på det. Då. Vad menar du med slut? Jo, du förstår, det ska bli... Sen är det folkomröstning om spritförbudet. Du menar att vi ska rösta om att vi ska inte ha sprit? Just precis. Eller om vi ska ha sprit? Ja, ja, just precis. Vem i helskotta skulle rösta emot spriten? Ja, åtminstone inte jag. Nej.
Men det funkar väl inte? Men vad ska jag ha då till morgongröten? Jag vill ha havregrynsgröt, och sen vill jag ha smöröga, och sen vill jag ha den där lilla klara gärden på bredvid. Okay. Så jag kommer igång på morgon. Och det är likadant på kvällen. Ja. Men då brukar jag oftast hoppa över gröten. Ja. Ja, man kan ju inte äta hela tiden. Nej. Ja, men om det ska bli förbud, om man röstar att det blir förbud, ja, men då är det bäst vi sätter igång och super lite grann då, innan det blir förbjudet. Jo, det kan jag tänka sig. Älgen, följ med. Jag bjuder på den första omgången. Jo, det var bra det. Vad ska du ha med den där till hotellet? Nej, men jag tänkte vi kunde gå förbi där. Jag hämtar lite i din penna. Det hela den där? Ja, det var riktigt bara det. Lova mig. Påminn mig att jag ska aldrig bjuda dig flera gånger. Kom. Jo, jag tror att vi ska ta och titta in hos redaktör Ljungdahl. Se vad han har att förtälja. Ja, och Bratt. Vem är den där Bratt nu igen? Ja, det är någon höjdare uppe i Stockholmsregionen. Jaså? Ja, det kan ju vara lite spännande. Så, det är nog vackert så. Så där, det är det nog. Ja, han ska väl ha en stol med Ljungdahl. Ja, det kan han väl få ändå. Annars så kanske han kan stå lite. Ja, men då tittar vi väl in hos Ljungdahl. Det gör vi. Åh, så skönt med en lugn dag på kontoret. Äntligen lite lugn och ro, så jag kan fortsätta med min stickning. Ja, god morgon, Ida. God morgon. Där sitter hon och virkar, säger jag. Stickar. Jag stickar. Jaha. Ja, det blir säkert fint det där. Du Ida, jag har en väldigt bra idé. Jaha. Vänta, ska hon få höra. Jag ska bara telefonera lite. Ja, hallå. Kan jag få Stockholm 169? Tackar. Hallå, Bratt. Ja, hallå. Är det han, Bratten, han med motboka? Ja. Ja, detta är direktör Sture Ljungdahl från Nybro. Och jag har ett litet tryckeri här nere, så att säga. Jaha. Ja, nu är det ju så här att i augusti i nästa år, alltså 1922, så ska det till en folkomröstning om förbud till försäljning av rusdrycker. Och då tänkte jag... Ja, men vad har det med tryckeri att göra? Ja, jag tänkte ju det. Det måste ju tryckas en hiskelig massa valsedlar. Det måste ju tryckas en väldig massa valsedlar. Ja, nu när så väl fruntimmer och godsherrar och piger och drängar och allt vad det heter får rösta om de har fyllt 23, det vill säga. Ja, det går säkert åt flera miljoner röstsedlar och det klarar inte vem som helst. Men det är en sak som jag skulle kunna ombesörja. Ja, men varför? Varför? Jo, det är så att vi Nybrobor, vi är ett redigt släkte. Nyktert och skötsamt. Och smålänningar, vi är ju sparsamma som han vet. Så jag ska göra detta billigt. Mycket billigare än vad stockholmarna kan göra i vart fall. Ja, men hur skulle det se ut? Ja, se ut. Ja, det är väl
Det är väl inga konstigheter. Det ska vara ett stort ja på den ena. Och så ska det vara ett stort nej på den andra. Ja, men jag menar, hur skulle det se ut om Ljungdahl och jag bara bestämde det? Så utan vidare, det måste ju regering och riksdag ta hand om det, förstår han väl? Ja, men han med Bratten, han har väl lite att säga till om. Talar han med Branting och säger Branting ja, då är ju saken biff, som man säger här nere i Småland. Ja, det kan jag väl göra. Ja, tackar, ja. Tackar. Alldeles utmärkt. Skickar han då bara en beskrivning om hur många valsedlar som ska tryckas, så sätter vi igång. Tackar, tackar. Adjö, adjö. Adjö, adjö. Nu du gumman ska hon få se att vi kommer på grönkvist igen. Sture Ljungdahls tryckeri. Vi kommer att bli kända i hela världen. Ja, till minst ingen i Nybro. Men Sture, är inte det oanständigt? Nyss så har han ju tryckt Moses och Lamsens visor, andliga sånger och böner. Och sen ska han ge sig in i spritens! Den eländiga spritens värld! Det kan aldrig bli någon välsignelse med den saken. Men vad ska mina vänner i missionsföreningen säga? Nej, men det går ju inte. Men Ida lilla, detta är ju en förbudsomröstning. Ja, ja, om Gud vill då blir det ett ja. Och då är det ju nära för oss att ha understött det hela. Ja, blir det ett nej, då blir det säkert en ny folkomröstning och ännu mer valsedlar som ska tryckas. I detta fallet kan man ju säga att spriten är en guds gåva. Ja, åtminstone till oss. Nej, Gud bevara mig! Ida lilla! Blev hon arg nu? Ida, oj mig! Vänta lite, det är ju en bra sak detta, Ida. Kräftor. Jag säger bara det är kräftor kräver dessa drycker. Ja, absolut. Det gör absolut. De. Ja, det här med motboken och Bratt och förbudsomröstning om sprit, det låter ju alldeles lysande. Va? Nej, är du galen? Ja, men det är ju det jag har strävat efter alla brännvinspannor. Hey, lite roligt måste vi väl kunna ha. Är det inte roligt att gå i kyrka, menar ni? Ja, ja. Ja, ibland. På söndagarna kan det ju vara roligt, ja. Och lugnt och stilla, sådär. Efter lördagskvällen. Ja, ja. Så kan, men, man kan sitta där och sova lite. Vad tycker ni om dagens kommunalpampa, då? Ja. Kommunalpampa? Jo, men, jag tycker det är bra. Ja, jag har hört att de har en dam på ordförandeposten. Va? Vad säger du? Ja. Hon är där Davidssonska. Nej. En kvinnas plats är min själv i spisen. Det håller jag fullständigt med om. Nu blir jag så där upprörd igen. Nu ska vi ta och titta in på ett möte från förr, så ska ni se att det är ett fruntimme som styr och ställer. Det är de som får lite ordning på tapet. Jaha. Inte gubbarna som sitter där. Du säger det, ja. Ja, ni ska få se. Ja, vi får väl titta då, får vi se. God dag på sig, Gustafsson. Ja, god dag, god dag. Frans, hur är det med han idag? Det är bra. Men hörni gubbar, nu är klockan 5:05. Ja. Skulle inte mötet börja klockan 6? Jo. Vad håller han hus då, den där August Redin?
Ja, du vet med det, han är nu punkt och så, men du vet, han har som en stå i både det andliga och det världsliga. Jo, så, han lyckas snart upp, ska du se. Ja. Där kommer han. Ja, var tiden. Ja, förlåt att jag är sen. Ja, det var en maskin på mejeriet som var trasig. Istället för smör så gjorde den konjaksmedvurst. Så det kan bli. Men nu är det fixat. Då knäpper vi våra händer. Må herran om välsigna vad vi ikväll beslutar. Och må det bli till gagn för vår by. Amen. Då kan vi sitta ner. Då ska vi se vad vi har på dagordningen idag. Nu ska han hålla tyst, Elkvist. Är det han eller jag som ordförande? Ja. Då ska vi se. Jo, vi skulle besluta om att få hit en fjärdingsman. Vad ska vi med en fjärdingsman till? Han bara ställer till det. Och hindrar oss från att ha roligt. Det begriper han väl att vi måste ha en fjärdingsman. Vem skulle annars sätta in fabrikör Ekstedt i kurran när han bär sig illa åt? Jag protesterar! Fabrikör Ekstedt protesterar så lagom heller. Det begriper han väl att vi måste ha en fjärdingsman. Jag har kallat hit hans fru, eller hustru. Hon är ett rekorderligt fruntimmer. Ett fruntimmer på mötet? Fru Ekstedt! Välkommen, fru Ekstedt. Tack, tack. Jag har bett er komma för att förklara för herrarna här varför vi behöver en fjärdingsman. Det gör jag gärna, om det fastnar. Ja, det är ju så att lördagskvällar här och allra helst utanför Nybro hotell, där sups det och det svärs. Ja, och sen så kommer ju gubbarna hem då. Som min här, efter klockan 12. Jo, det bör bli någon ordning på det här. Ja, du, sätt dig. Protestera! Här protesteras inte. Tack, fru Ekstedt. Ni kan gå nu. Ja. Det finns ytterligare ett viktigt skäl varför vi behöver en fjärdingsman. Vi har ju ansökt om att Nybro ska få bli köping. Ja, ja, just det. Ja, och nu säger landshövdingen att för att få bli köping så måste vi ha en fjärdingsman. Ja, det stämmer. Ja. Alltså, kan vi besluta att installera en fjärdingsman? Ja. Ingen emot? Då säger vi så. Ja, protestera! Här protesteras inte. Vi har således beslutat att installera en fjärdingsman. Ja. Han ska ha lön. Vad säger herrarna? Vad ska han ha? Ska det vara nödvändigt det? Nybro behöver ju faktiskt bara. Det är klart han ska ha lön. Annars vill han ju inte sätta in fabrikör Ekstedt i kurran. Ja, protestera! Här protesteras inte. Jag föreslår 2 riksdaler om dagen. Det är lite mycket, men ska vi ha en bra karl så? Ja, protestera. Det är alldeles för dyrt. Jag kan ta pengarna istället om jag lovar att inte sitta i kurran. Nu ska fabrikören hålla tyst. Vi har alltså beslutat... Redin! Redin! Det har rymt ett lejon från cirkus där. Det har varit där på Oxbacken. Och nu ligger den och äter på ett rådjur utanför överlärare Magnussons hus. Och han är både vild och farlig. Och så morrar han. Va? Morrar överläraren? Nej. Men Redin, du måste komma. Ja, ja. Gustafsson, har du med dig äggstudsen? Ja, ja. Ja, man går runt omkring naken. Nej. Ja, och laddar är den. Ja. Det är bara att ta på det. Ja, jag återkommer. Nej, nej, han ska... Du ska inte skjuta, Redin! Jesus, vad är det som händer här? Så
Men Ekstedt, han fyller redan innan mötet. Ta hand om Fabrik Björn här nu. Är det någon som säger att han börjar borta någonstans? Ja, där borta säger han. Det är den bortom backen. Där är han. Jajamensan. Åh, Jesus. Nej, han måste bli. Ja, jag ser han inte. Det var uppäten. Han kommer här. Så. Det var det. Ja. Syn på ett sånt rart djur. Ja. Oh, Jesus. Det var modigt gjort på din det där. Ja. Då ska vi se. Nästa ärende är av allra största vikt. Nämligen all dynga som ligger på Nybros gator och torg. Ja, just. Vi måste bli av med den. Men betänka att den samtidigt kan bli ett värdefullt tillskott i växtnäringen. Jag har... Kom! Det har ramlat ner ett stort klippblock på järnvägen vid bommarna och tåget kom snart. Tåget, skynd, gör något. Vad ska vi göra nu då? En olycka hände ju, skynda där. Bra Gustafsson, bra. Jag återkommer. Akta dig. Har du dynamit på dig också? Jo, älgjakten gick så dåligt. Jag tänkte jag skulle fiska lite. Fiska med dynamit. Det var det tosigaste jag hört. Det var oss väl. Jo, förstår frun att tände man på här. Och sen hivar man iväg. Nej. Ja, och det brukar bli en hiskelig smäll. Nej. Och räcker den till och får en till. Nej, men det går det på redigt. Ja, ja. Nu blir det möfisk kanske. Ja, det kan bli lite pällanlåp. Nej! Idag blev det bara lite fiskpinnar, men du vet det är så den är. Nej, så kan man väl inte göra. Jag får inte fiska med fiskpinnar. Hur går det på redigt? Säljaren kanske. Ja, frun är så söt så hon kan få. Är det någon som ser vad han gör för något? Ja. Ser han där borta? Ja. Jag ser det. Jo, det är han. Vad håller han på? Med klipplocket. Åh, Jesus! Nu ser han inte längre. Oj, vad är det? Götas, hur gick det? Han bara försvann. Han kom där. Det är han. Hur är det? Det var rådigt gjort, fru. Nu kommer järnvägen fram. Det är tåget, menar jag. Ja. Kom och sätt sig. Ja, gubbar. Ja, det är rådigt och redigt, redigt. En sån kar. Det var redigt och rådigt. Var var vi någonstans? Dyngan var det. Ja, just det, dyngan. För en ringa avgift kan någon av våra bönder här i trakten ta hand om dyngan. Ja, det kan man göra. Herr ordförande. Ja, vad vill han, Francis? En annan kan tänka sig det, om det inte blir för dyrt förstås. Betet är dåligt i Flygebo. Ja, vad säger ledamöterna? Ska vi låta Frans i Flygebo ta hand om dyngan? Det kan han väl få. Men om fjärdingsmannen ska ha 2 riksdaler om dagen, då bör dyngan kosta minst lika mycket. Det blir inte av. Det är väl inga reda, så kan du inte göra. Dyngan kommer till nytta, det gör ju knappast en fjärdingsman. Du ska inte Ekstedt vara dum. Det begriper han väl att ingen vill betala det priset för dyngan. Nej. Jag föreslår att Frans i Flygebo får köpa dyngan för 10 öre i veckan. Ja, det men då måste gator och torg vara rensade om lördagskväll. Det blir bra. Ja, det blir bra. Då beslutar vi så. Ja. Jag protesterar. Här protesteras inte. Finns det några ytterligare frågor? Inte det. Nej. Då avslutar vi mötet. Ja, då knäpper vi våra händer. Herren vill signa oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och giva oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Så må de ärade ledamöterna gå hem var och en till sitt. Och fabrikör Ekstedt, se nu till att sköta sig om lördagskväll. Jag protesterar! Ja, men det skiter vi. Ser ni?
Det behövs ju ett fruntimme att styra upp det hela. Det var ju min själ, inte något fruntimme. Det var ju Redin som styrde upp alltihop. Redin? Han satt ju bara... Ja, han sprang ju. Men vem var som talade om det för han? Vem var det? Vem var det? Ja. Fasligt jämt var det. Jaha, nu ska vi se här då. Okej. Men prosten då? Ja, då har vi kommit till ett hotell. Ja. Så trevligt. Ja, väldigt fint. Ja, men det är mycket sket på gatorna ska jag säga. På Nybros alla gator är det så svårt att gå. För hjulspåren är djupa och lätt att snubbla på. Och hästarna har lämnat visitkort här och där. Och ramlar man i dyngan, ja då får man stort besvär. Stopp, stopp. Jag tar en till. I hela Nybro sprider sig en vämjelig odör. En sak som jag kan göra en lämplig insats för. Låt mig få köpa dyngan till ett behagligt pris. Så ska jag rensa gatorna på alla sätt och vis. Ni säljer och jag köper, det blir en skitaffär. Och samtidigt befrias ni från allt som ligger här. På gatorna kring Lortkrogen, i marknadsplatsens grus. Det blir en riktigt fin affär, så fin som malet snus. Det skall väl signa grödorna och gräset på min mark. Det skall väl signa örterna i varje blomsteräng. Från kräken dryper korvar, bespisandes min mark. Så växer säden på min jord, sig himmels hög och stark. Ska damen ha skjuts? Ja, ursäkta då. Ja, det var en jävla skitaffär. Men det luktar gott. Gott eller gott, gott. Gott eller gott, gott. Nu är det lite skumt här så jag behöver nog sätta lite belysning här på framför Nybro hotell så här på lördagskvällen. Jag tror att det blir nog bra så där. Det är vackert så. Ja. Nu är det lördag. Tjoho! Min resa går till krogen. Varje lördag klockan fem. Glada bröders sällskap.
klara pärlan som ger mig mod. Kan någon säga hur det ska vara som ger mig mod? La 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 la. Är den dryck som är död, den ger liv när allting annat dör. Och där vi är den dryck som är hon ute och går så här sen på lördag? Och kanske skulle ha så här lite glas. Men se det går. Det är stängt. Hur ser du? Din resa går till krogen varje lördag klockan fem. Från glada brödet sällskap vill jag aldrig komma hem. Den lilla klara pärlan gör dig till ett fyrt vin. Och hur ser du ut? Hur ser du ut? Ska vi inte gå hem nu? Vanliga sättet. Vad ska vi göra den här gången? Ja, goa gärningsman. Du ser, han är totalt oregelig. Jag får inte honom någonstans. Ska jag låsa in honom som jag brukar göra? Ja, tack. Ja, jag protesterar. Kom här nu, fabrikören. Han ska få följa med hem till. Snälla, nej. Släpp åtminstone. Sova en stund. Lyftstolpen. Åh, där vi är en dryck som är värd. Den ger död åt all som lever. Stina, Kaos och Laos. Har det inte blivit lite kyligt så här på lördagskvällen? Jo, jag tyckte det var lite frost. Var ja. Lite kallt. Alltså, ni fryser. Ja, det gör vi. Men vet ni vad? Skulle vi inte kunna titta in till glasriket? De har ju sådana här varma glasugnar och sådär. Så där kan vi säkert värma oss lite. Ja, det tycker jag låter som en bra idé. Ska vi låta Stina, Kajsa se om hon kan tända en ugn? Ja, vi får väl se. Hon som det skulle vara, jag tänder ju på hur mycket som helst. Ja, får vi se nu då. Ja, men ta i ämna från tonen! Ja! Nej. Förlåna den det. Nu ska jag visa dig hur det går till.
Ja, visste jag ju hela tiden egentligen. Ja, just det. Ja. Herrlichen willkommen, bienvenue, welcome to the kingdom of Christa och till min kapitan Nybo. Här finns det very many nice glasfactories runt om Nybo. Kosta, Boda, Orrefors, Åfors, Målerås, Flyktfors. Åh! Ja, you name it! Flera av dem är, you know, lite på dekis. Men we will never give up! Riken kommer och riken får gå. Men the kingdom of crystal kommer alltid att bestå. Hoppas jag. Ja, det får väl för tusan ta sig kragen och inte bara sitta där och längta tillbaka till fornstora dag och gråta om skvätt. Och de kan ju inte avsätta mig, the queen of crystal. Här i min kapital finns ju både Pukeberg och Nybro glasbruk. Dej. Are the jewels in my krona? Och nu, gott folk, här är mina undersåtar. Kosta, Boda, Johansfors. Det är fina grejer. Det är ås. Titta hitåt, tjejer. Orrefors och Pukeberg överglänser allt. Här finns glas i överflöd, 10 000 falt. Vi har det bra, vi kan fixa glaset och vi vill leva med om någon krasch. Bidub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 id
glasa, täcka, krämig ost, dammersanger och karaffer, tjocka som en gammal prost, dricksglas, vinglas, konjakskupor, bringare för mjölk så kall, whiskyglas och till likören, glas som glittrar av kristall. Vi har det bra, vi kan fixa glaset och vi vill leva med om någon krasch. Du, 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 bensinmackskupor. Du vet på pumpen. Kokkaffekulor. Ja, du vet med sumpen. Kronor av kristall. Till kungligheter. Brunnsvattenglas till nyttigheter. Skål! Vi har det bra. Vi kan fixa glaset och vi vill leva med om någon krasch. Bidubidamdam, bidubidamdam, bidubidamdamdam. Så gott folk, this was the hela. Kung Carl Gustav och prinsessan Victoria i all ära. Men det är ju ändå jag som är the queen of crystal. Så är det. Sicken god och grann ni drottning ni har. Ja, men inte hon gift med vår... Inte denna gången heller, hälsar hon på mig. Kära Kalmarbo. Nej, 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 nej. Det blir ju bara fel allting idag.
Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men det är ju lite tråkigt med glasriket nu för tiden. Ja, jo, jag hörde ju att Orrefors har lagt ner. Nej, det har inte lagt ner. Så? Nej, det har bara öppnat i ett nytt namn. Orrenäs bruk heter det nu för tiden. Jaha. Ska de göra glas där eller? Ja, det tror jag. Okay. Jag är inte säker, men de här ugnarna har jag sett. Ska vi se här. Sa någonting där? Men jag tycker det är bra. För då finns det ju framtid även i dessa tider. Ja. Men tycker ni inte att det är dags att knyta ihop säcken nu? Va? Vad säger du? Det är väl inte redan slut? Va? Nej, nu nej det får det inte vara. Nej. Vi som har så roligt nu, och framförallt nu när jag äntligen får börja röra och leva på mig igen. Ja, det. Nej, det är inte riktigt slut än. Allt som har hänt här kväll är tack vare en viss Theander och hans freskmålning på Stora hotellet. Allt finns ju med på den. Allt? Ja, Stina Kajsa, i alla fall lotkrogen. Åh, min lilla lotkrogen. Är jag med där också kanske? Det är du säkert, Olaus, men vi vet ju inte helt och hållet. Men skulle vi inte kunna titta in till honom när han målar den där tavlan? Ja. Ja, säg att du får. Snälla. Jo. Ja, men vi förflyttar oss väl till hotellet då? Ja. Bra. Men löser du det den här gången då? Hur var det nu? Ni tror väl att jag är dum i huvudet? Absolut inte. Nej, vad väl det jag menade. Jag ska måla hela världen, lilla mamma. Hoho! Hoho! Hallå! Ja? Är han där, Theander? Ja, jag är här. Vad är det frågan om? Vad var det jag skulle säga nu igen då? Jo, jag kommer ifrån Nybro tidning. Jaha, gratulerar. Jag skulle vilja ställa några frågor kring den här fuskmålningen. Fuskmålning? Men vad var det jag skulle säga nu då? Jo, ja, men jag har hört sägas att han Theander håller på med en fuskmålning. Det är fräsk, fröken. En fräsk, inte fuskmålning. Fräsk. Kan du skriva upp det där? Ja. Vad jag skulle säga nu då? Jaha, men då förstår jag ju en fusk. Nej, det var fräsk, ja. Ja, men vad föreställer den då? Fräsken? Ja, det här. Det är en fräsk där. Ja, vad föreställer fräsken? Fräsken? Fläsken? Det var ett fräsk. Du skulle ju fräsken. Fråga mig vad en fräsk är. Ja, vad är det för någonting då? Jag kan inte hålla reda på allt här. Nej, läs manuset. Fräsk, vad är det för någonting? Jag försöker förstå att om man målar på en våtputs så heter det fräsk. Al fresco. Fresco. Skriver ni upp det? Ja, det gör jag. Fresco. Målar man däremot på en torrputs, då heter det al secco. Secco. Jaha. Ja. Ja. Ja, men då förstår jag ju. Är vi färdiga nu eller? Vad var det jag skulle säga nu då? Ja, men jag skulle ju vilja fråga vad föreställer den här då? Ja, ni får fråga det. Ja, vad föreställer den? En bra fråga. Jo, men ser ni inte det? Nej, det är jag. Ser bara ett enda gytter här. Gytter? Det är ju Nybro. Från förr till nu. Ja, så är det det? Ja, nu blev hon intresserad. Här har nu. Vi ju Nybron som har gett staden dess namn.
Jaha. Jaha. Namn. Och sen har vi Garvare Nyberg här. Garvare Nybergs garveri. Ja, ni vet han som gifte bort sin dotter till Magnus Bolander. Han som grundade själva staden. Jaha, den har man hört talas om. Det har, ja. Har ni skrivit färdigt? Ja, Bolander. Bolander. Mm. Och sen har vi ju torget här med alla dessa kreatur. Och tänk så mycket skit det måste hamna på gatorna. Ja, det kan jag ju tänka mig. Skit, skriver vi då. Så. Jaha, fortsätt. Och sen har vi ju Stina Kajsa här. Utanför sin lortkrog. Och hon står och samtalar med Olaus Axelsson. Jaha. Ja, det var väl ett rekorddeligt fruntimme den. Den gick inte av för hacken. Hon spottade inte i glaset. Eller gjorde hon det, kanske? Jaha. Ja, och sen har vi ju Nybros äldsta hus. Bolanders hus. Fast den är ju numera flyttat till Grönvägen. Vägen? Grönvägen. Vägen grön. Ja. Vilken tidning sa ni att ni var ifrån? Nybro tidning. Jaha. Och sen har vi ju... Sen har vi ju marknadsplatsen här uppe. Med cirkusen. Cirkusen som den här lejonet Leo rymde ifrån. Som August Redin sen sköt utanför överlärare Magnussons hus. Vad hette lejonet, sa han? Leo. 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 Ja. Men efter den händelsen så döpte man om gatan till... Magnussons väg. Lejongatan. Ja, men det var ju fyndigt. Ja, det var väl det. Ja. Och sen har vi ju järnvägen. Järnvägen som Oscar den andra invigde 1874. Fyra. Får jag se vad ni har skrivit? Nej, det är inte officiellt ännu. Och sen har vi ju hotellet. Ja. Hotellet som fabrikör Ekstedt just har kommit ut från dess krogdel och vars fru försöker tala honom till rätta med viss framgång. Uffarna mig. Det skriver jag inte. Framgång kan väl gå an. Framgång skriver jag. Men inget hotell. Jaha. Och vidare. Ja, sen har vi... Ja, här har vi ju Johan Kär. Han står väl och tillverkar spinnrockar eller... Ja, eller leksaksbilar. Och så en och annan dörr har han gjort under sina dagar också. Det syns ju. Det var två dörrar där, ja. Då skriver jag det. Två styck dörrar. Jaha, var det inget annat han gjorde? Nu håller man mest på med golv. Eller kanske bara golv. Jaha. Bara golv. Ja. Och sen har vi ju Sture Ljungdahl. Och de har just fått beställningarna till på valsedlar till förbudsomröstningen. Och det måste ha gett klirr i kassan. Det är kanske därför de ser så lyckliga ut. Vad var det förbud på? Sprit. Sprit? Och sen har vi ju glasindustrin med, ja, det anfångar och glasblåsare och mäng... Ja, allt vad de nu heter. Sprit. Jaha. Är jag för snabb? Nej, det går så bra så. Nu är det inte mycket kvar, va? Nej.
Det kan ju inte vara så mycket kvar nu. Får se nu. Ja, här har vi ju Elkvist som står och bankar. Eller sitter, gör han väl. Han pallar här. Bankar på sina mjölkkrukor. Och jag har hört att han var en femenon, ja, en duktig plåtslagare. Ja. Slag. Slag. Är ni fortfarande på sprit? Nej. Ni har lämnat spriten. Den är urdrunken. Ja, nu är det bara det här lilla hörnet. Ja, och här har vi... Sig. Va? Tidningen går snart i tryck. Skynda sig på nu. Här har vi Nybrobrunn med badanstalten. Och alla dessa eleganta societetsdamer. Ja. Och vissa herrar också. Ja. Inte så, eller? Jo. Ja, det var väl det hela. Mm. Ja, nej. Lite ja, vad är det nu? Doktor Sandberg. Doktor Sandberg. Vi och Fasa, jag har glömt doktor Sandberg. Oj då. Oj då. Hur ska vi göra nu? Jag inte... Vad ska jag placera honom då? Här står det ett fruntimme. Ta henne och måla över lite. Skynda sig på innan han kommer. Det tar endast ett par penseldrag så ska jag fixa till det här, doktor Sandberg. Ja, då var det ju en fuskmålning i alla fall. Det kommer i tidningen imorgon. Så. Doktor Sandberg, nu är du med här. Nu är du här. Tack ska du ha. Var det verkligen så svårt? Nej, det var det ju inte. Det var ju bara ett par penseldrag. Vesina, du talar nu. Nej. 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 Nej, jag har inte tid med det. Men det var ju någonting mer jag skulle säga. Vad var det? Färgen hinner torka. Jag kommer inte ihåg. Vad var det jag skulle... Vad var det jag skulle säga? Vad var det jag skulle säga? Fy skärlingen! Sånt kört i ett fruntimme. Nej. Lotkrogen i mitt hjärta ska det ju vara. Nej, nej du Stina Kajsa. Det ska vara paradiset i mitt hjärta. Dumt. Nej, min själ. Var ni stöka till det. Nybro i mitt hjärta ska det vara. Kom ihåg det. Nybro i mitt hjärta. Nybro. Och kläm nu i från kung och fosterland och gnola gärna med i refrängen. Du menar Nybro? Jaha. Åker med tåg eller fly, jämfört med Jo eller Trosa, får du det högsta betyg. Linnea Sjön blank som en spegel, kantar med paradisfolk. Sången går över i dutor, fast den har börjat i moll. Nybro i mitt hjärta, låt mig mer sjunga dig nu. Full ut av backar och bäckar, glasrikens stad, det är du. Vart än jag reser i världen, förbi djurens stad där jag bor. Inte så kunglig som Stockholm, men en naggande god lillebror. Het så som glasrikets vanna, skön som en skål av kristall.
från himmelen regnade manna, och körerna sjunger vi fall. I Svartbäcks Småland står hallen mörk mot en blånande sky. Det dånar av sång från kristallen när månens skära är ny. Nyro i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Full utav backar och bäckar, glasrikets stad, det är du. Vart än jag reser i världen, förblir du den stad där jag bor. Inte så kunglig som Stockholm, men en argande god lille bror. Barnaslätt, Östermalm, Myrdal, från hemmat och paradisen. Sjunger och jublar vi alla i bas och i högsta falsett. Nyro i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Lyta backar och bäckar, glas i det stad, det är du. Vart än jag reser i världen, för i den stad där jag bor. Inte så kunglig som Stockholm, men en aggande god lille ro. Inte så kunglig som Stockholm, men en naggande god lille Tack. Oj, oj, oj.